Jag, Alvin och Lukas. Hej. Hej. Förlåt för Linus hår, men... Ja, och början kanske blev lite konstig. Vi vet inte riktigt. Men vad som händer det här gången blir att jag testar... olika mjölk. Alltså vi med olika tillbehör. Ja, vi blandar i saker. Du kan filma dem. Det ser likadana. Den här ser grön ut. Jag vet inte om ni ser det. Där ser ni... Okay. Så. Så de ser så ut. Okej, alla är vita. Men, nu kör vi igång med första. Vad är det i egentligen? Det får du testa själv. Håll i den länge så visar vi vad det är, okej? Ja. Albin, lappen. De har skrivit lappen. Nej, jag tar fram det. Okej, kom hit. Den där fan. Inte filma mig. Albin. Ta-da! Fan, kom igen. Jag ska gissa vad det är i den här, tror jag. Okej, vad tror du? Det är hallonsylt. Okej, nej. Kör. Nej, vi säger det. Eller jo, det är det. Är det kanske. Bra? Kanske inte. Åh, jävlar vad sånt. Okej. Okej, vi kan säga vad det är. Det var ketchup. Nu börjar alltså när man inte vet vad det är. Okej. Okay. Nu kommer den äckliga. Den kan lukta på den. Den kommer den gröna. Nej, lukten. Det är citron. Okay. Vi tar fram vad det är. Det är inte apelsin. Citron. Ta-da-da. Okay. Albin, du har inte stängt kylskåpet. Igen! Det är så bra med mitt kylskåp. Okej, jag ska bara gifta vad det är. Det är så jobbigt! Kör då! Det är så på senap. Så får jag smaka. Drick en klunk minst. Vad var det där? Det var citron. Jag tänkte, hur kan det bli grönt? Nej, men det var inte grönt. Det är glaset som lurar dig. Nej, det Ja. Nej, det är inte grönt! Det är vitt! Ta den nästa. Och det här är vanlig mjölk! Yay! Det här är väl komplex ut? Ja, flera. Stängde det faktiskt. Yay! Vad gör du? Jag kollar vad det är. Ja, men drick en klunk, Fegis. Åh, man såg botten. Vad äckligt. Kör det då. Rimma botten. Det är senap. Det är senap. Ja, det är Jonnys senap. Med chipotter och svartpeppar. Mm-hmm. Alltså skitstarkt. Nej, det är inte skitstarkt. Men ganska. Mm. Chipotle eller typ någon kryddblandning. Okej. Okay. Men mjölken gör så att det inte blir stark. Okej, okay, det här är lingon. Kanske inte. Åh, oh, vad äckligt det ser ut. Okej, okay, vad var det? Okej, ja. Yoghurt. Okej, det var rätt. Okej, okay, ja, nu får jag se hur allting ser ut också. Okej. Okay. Jordgubb sitter på det här glaset. Det här stora glaset. Och nästa, när var denna? Vad var det denna? Salvsyn. Det var sent. Ja, det här var du ska dricka upp allt. Det var inte citronen. Det var jag dricka upp allt. Ja, dra upp allt. Nej. Jo, allt ska upp. På alla tre glasen. Åh, oh, vad det ser äckligt ut. Det kan du snacka om. Bra, Linus. Ge han en applåd där hemma. Jag får slå mig på kinden, för fan. Ge han en applåd för han drack upp.
Men jag läste baksatt med senap. Fy fan, äckligt. Sorry för alltså, det ser ut som att det lever någonting här till slut. Ja, det lever. Alltså, kolla. Det lever! Vänta, det kanske är lever. Det var den där nu igen. Vad var det nu? Den där var... Den där shot, det var det första. Ketchup. Ketchup. Jag ska tänka ketchup. Ketchupmjöt. Ja, det är den flaskan ju. Varför inte ha tagit den i ketchup i? Röd mjölk använder vi. Vi gör lite smygreklam, men vi har blivit betalda. Så. Nej! Har vi ju visst! Nej, jo. Har vi aldrig. Vi har faktiskt fått pengar för att vi ska filma alla grejerna. Och jag kan se att citronerna var från ICA. Jag tänker liksom, vi har inte fått betalt från Arla. ICA. ICA, vi köpte den på ICA. Vi har fått pengar från Arla. Vi har fått pengar från Johnny Sten. Okej då. Vi har fått pengar från ICA. Nej, det här vet inte jag. Fortsätt! Och så har vi fått pengar från Heinz. Som vårt hjärta. Eller våra föräldrar har fått pengar. Nej, jag bara... I okej, okay, har du druckit allt? Nej, det är inte helt uppe! Nej, inte. Ja. Det var det. Det var jag tycker... det. Jo. Okej, okay, hej då! Nej. Nej, ska jag bara. Okej, okay, men vi får dricka... Men jag dricker inte allt, men jag dricker det mesta. Citronen. Den luktar skit. Men jag ska smaka ut av den lite. Okej, okay, alla ska bara smaka. Alla ska, alla ska smaka där sen. Det är Linus. Fy fan, vad äckligt. Nu får jag hålla. Nu ska jag lyckas. Du filmar ingenting. Glasse! Fy fan. Jäklar. Nom, nom, inte. Fy fan. Drick upp allt nu. Drick allt igen. Varför vill du ens göra den här serien? Du bara plågar dig själv. Mm. Nej, alltså, jag hatar citron. Så det här var inte så gott. Jag gillar citron, men jag hatar det. Det kan bero på mjölken. Det kan bero på att jag har kommit till fruktkött. Kanske. Kanske. Eller inte. Men kom igen. Idiot. Idiot. Okej, vi... pausar och så får han dricka upp det här. Du, Linus är inne på toaletten. Och vi ska försöka få med hans ljud som han gör på toaletten. Hoppas han sjunger lite. Då skämmer han ut er, sig inför tittarna. Just nu ser ni bara svart. Kan du dela med dig lite av det du håller på med? Linus. Okej. Men det var videon det. Han ville inte dricka upp något mer. Så hej då, vi ser. Vi säger hej då åt Linus då. Hej då. Ja, den är slut för länge sedan. Ja, den är slut. Jag visste det, hej då.